Ja, vi dödar han. Gå på direkt, ska vi göra det? Han är död. Nu tar vi ljuddämpat och fixar zombie sen. Ja. Han kan ha kompis. Fan vad du inte blev värd. Jag tror han har kommit uppifrån för det ligger en massa döda zombies uppåt. Ja, okej, okay. Jag tar någon zombie sen här då. Tid med zombiejävlar. Hade han något vettigt eller? K101 såg jag att han hade i alla fall. Epoxyputty, det kan ju vara bra. Han hade det med. Och headstrap. Fan, jag måste... fan vad de var på stor. Fitt zombies. Så, nu springer vi fort som fan härifrån. K101, vill du ha tillbaks din bussa eller? Nej. Men jag har ju jävla, jag har ju det bästa bössan till dig här. Vadå? DMR. Han hade den på sig. Så jag har den i handen om det. Ja, men vi drar. Ja. Fan, zombies. Jag vill utra den här jävla stan. Jag kan inte köra dampat nu. Var det en spelare? Ja. Oh. Jag såg tog... just han. Snyggt. Stäng ja, den. Nu kan vi stänga. Ja. Åh, oh, vad kittad han var. Jo, oh, jävlar. Han levde. Ja. Oh.